Hej allihopa och välkomna till ännu en video från Gör dig själv instruktioner. I dagens video har vi ett julprojekt. Och det ska bli en liten julgransdekoration i form av en pepparkaksgubbe med det här lilla ansiktet på som ni ser. Ni behöver till dagens projekt en 3,5 mm virknål. Och två stycken garner i lämpliga färger, alltså brun och vit. Och sen två stycken knappar eller liknande som ni kan använda till ögon. Så vi börjar på samma sätt som vi alltid börjar när vi gör de här projekten. De här virkade ornamenten som är runda. Jag har flera videos på kanalen som ni kanske sett tidigare. De går alltid till på ungefär samma sätt. Idag kommer jag att använda mig av dubbelt garn dessutom. Så vi börjar som alltid med 6 stycken luftmaskor. Och vi ska sedan sluta den som en liten ring med hjälp av en smygmaska. Och det är alltid så här vi börjar. Nu när vi gör rad nummer 2 så ska vi öka och det ska vi göra i varje maska. Så det här innebär att vi gör 2 maskor i varje existerande maskor och alltså dubblar antalet. Och det är fasta maskor vi gör hela tiden. Så 2 fasta maskor i varje existerande maska. Så det här gör alltså att vi utökar på vidden utan att vi får någon svängning. Det är fortfarande helt platt så att säga. Då ska vi se. Nu ska vi alltså ha 12 maskor och på rad 3 här så ska vi öka i varannan maska. Så i varannan maska gör vi 1 och i varannan gör vi 2 fasta maskor. Och det som händer nu när vi inte ökar i varje, det är att vi börjar få den här rundade formen. Så den kommer börja se ut som en skål mer och mer för varje rad. Nästa rad så ska vi öka i var tredje maska. Och när vi har gjort det, alltså har avslutat hela raden, så ska vi ha 24 maskor. Rad 5. Ni gissade rätt. Vi ökar i var fjärde. Och då ska vi ha 30 maskor när vi är klara med det. Så om det är svårt att hålla ordning nu så börjar ni varje rad med de vanliga maskorna så att säga. Så i det här fallet då 1, 2, 3 och sen i den fjärde gör ni 2. Och i rad 6 så ökar vi i var femte maska. Och när ni har avslutat rad 6 så ska vi byta till vitt garn. Och det gör vi väldigt smidigt genom att bara påbörja den första maskan i nästa rad här med vitt garn. Så vi har ingen knut eller någonting utan vi bara hämtar upp det vita garnet istället för det bruna. Och med det här ska vi göra en så kallad vanlig rad. Så inga ökningar eller minskningar alls utan bara en fast maska per existerande maska. Och vi är nu på 36 maskor. Och rad 8 är vi uppe i nu. Nu ska vi öka i var sjätte. Så 1, 2, 3, 4, 5 vanliga och sen i den sjätte gör vi alltså 2. Hela raden runt och vi ska nu ha 42 maskor.
Sen så kan vi klippa av den. Och vi ska byta tillbaka till brunt garn. Och nu är vi på rad 9. Och det här kommer även det att bli en vanlig rad med alltså varken ökningar eller minskningar. Så där, när vi har gjort det så drar vi ut här ordentligt, och det är för att det här kan vi nu använda till en hängare sen. Just nu är det lite fult här. Det är en massa tåtar som hänger där vi bytte garn. De kommer hamna på insidan sen, så ni behöver inte oroa er så mycket över det just nu. Så nu ska vi börja göra det här ansiktet innan vi fortsätter att göra baksidan på den här pepparkaksansiktet som det ska bli. Så nu tar vi alltså fram de här två knapparna som vi har till ögon. Jag har även förberett en röd näsa här som jag även den har virkat. Den kan jag göra en separat video på om det så önskas, men det är väldigt, väldigt enkelt. Ni som kan virka kan säkert räkna ut hur man gör. Så vi ska virka fast det här, och vi kan även göra en mun med svart garn och en vanlig större synål. Så när vi har gjort ansiktet, då fortsätter vi att virka. Och vi är nu på rad 10, och nu ska vi börja med minskningen. Vi ska börja med att minska i var sjätte maska. Så precis så som vi just gjorde när vi gjorde ökningarna. Så vi minskar i var sjätte maska. Så 5 vanliga. Och i den sjätte så gör vi 2 maskor i en. Vilket innebär att vi hämtar upp. Och innan vi drar igenom så hämtar vi upp nästa maska också. Och sen drar vi igenom garnet genom båda på en gång. Och då blir det 2 maskor i en. Och det är så vi gör minskningar. Så vi ska nu öka antalet minskningar på varje rad. Precis på samma sätt som vi ökade i början på projektet. Så vi minskar alltså i först var sjätte, sen i var femte, var fjärde och så vidare för varje rad. Tills vi har 18 maskor. Nu ska vi göra en liten krok, och vi ska även stoppa den här med stoppmaterial. Så kroken har jag bara gjort genom en vanlig länga med vanliga luftmaskor. Inget svårt alls, man kan göra den dubbel om så önskas. Och sen är det bara att fästa den upp till. Sen ska vi även stoppa den här med stoppmaterial. Nu ser det ut så här. Och ni ser ju här att nu kommer inte de här tåtarna att synas. Ni kan ju klippa bort överflödet givetvis. Men som sagt, allting är nu på insidan. Och vi kommer nu att fortsätta tills den här är helt sluten. Och vi kommer inte att se någonting. Så fyll upp här ordentligt till önskad volym. Och sen fortsätter vi med virkningen. Så vi var nu på 18 maskor. Så det vi gör nu är alltså att minska i var tredje. Så 2 vanliga fasta maskor, och i den tredje så gör vi alltså 2 i en. Till slut har vi varannan och så vidare. Och när vi har 6 maskor kvar, då är vi alltså på samma
som vi var när vi började, för vi började med 6 och då kan vi väldigt enkelt bara dra ihop så att det blir helt tätt och avsluta med en smygmaska och dra igenom och klippa av och sen är vi klara. Det var allting för dagens video. Tack så mycket för att ni tittade. Skriv gärna i kommentarerna och berätta vad ni vill se mer av på kanalen här framöver. Glöm inte att prenumerera. Vi lägger upp nya videos varje vecka. Tack för idag och vi ses nästa gång.